Hej, jag heter Johan Falk och det här är det första av ett antal små datortips jag tänkte bjussa på. Jag får se om det är folk som tycker om det. I det första tänkte jag visa hur du kan slippa reklam på nätet. Och jag har gått till aftonbladet.se. Ungefär enda gången jag går till webbplatsen är när jag vill visa hur skönt det är att slippa reklam. Jag föredrar lite mer seriösa nyheter. Du kan föredra precis vad du vill. Men om du går hit så kanske du vill slippa såna här blinkande och flimrande grejer. Det finns till och med saker om vi scrollar ner en bit nu. Oj. Kom igen då. Ja, här kollar du inte. Du följer med reklamen när man scrollar neråt. Jättekul. Så här, de anstränger sig ganska mycket för att man ska liksom, få massa reklam på sig. För att slippa det här så tänker jag visa dig, eller så kan du använda ett litet verktyg som heter Adblock. Men för att använda det så måste du först ha webbläsaren Firefox. Du sitter förmodligen i så här, 7 fall av 10 eller något sånt så sitter du och använder Internet Explorer. Firefox är en många avseenden bättre webbläsare. Om du går till getfirefox.com så tick, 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 säger han. Så kan du ladda hem Firefox gratis. En webbläsare som sprids med så kallad open source. Det kommer jag säkert prata om mera senare. Den är säkrare och snabbare än Internet Explorer och följer standarder på ett bättre sätt. Så att det är bara bra att byta. När du har gjort det så kan du gå till verktyg och det som heter tillägg. Så får man upp en liten kul ruta. Och sen söker du, kom ihåg det här nu, Adblock Plus. Tickle tick. Då kommer den här leta, Firefox kommer leta efter tillägg som heter Adblock Plus. Och den första träffen du får upp kan du klicka att du vill installera. Då hämtas lite program som installeras och då kräver att du startar om Firefox och klickar starta om här. Det går relativt fort för mig och det är jag glad för. Där. Okej. Okay. Nu är Adblock Plus installerat. Och vi ska se. Så här ser Aftonbladets webbplats ut nu. Jättesmidigt. Reklam är borta. Jag har haft Adblock installerat så pass länge att jag har i princip glömt hur reklam ser ut på nätet. Och det är så skönt. Om du av någon anledning inte vill blockera reklam på en sida så kan du här nere i vänstra hörnet välja att inte använda det här på Aftonbladet på, till exempel. Yes, och det är folk som hjälps åt att fixa Adblock Plus och uppdatera de filter som används för att blockera reklam och sånt där. Så att de blir bättre och bättre hela tiden och som sagt, jag har glömt bort hur reklam ser ut på nätet. Så att det funkar jättebra. Yes, steg 1, installera Firefox. Steg 2, installera Adblock Plus. Jag skriver det här, lite länkar i till videon här. Så att du kan följa dem lätt om du vill det. Det var det hela. Hoppas att du får glädje av det här. Vi ses en annan gång.